Hej igen! Var några dagar sedan sist. Och senaste som jag har sett en del har kikat på. I vilket fall var ju en intervju med skivbutiksägare Robert Andersson. Och återigång. Ett stort tack till honom som ställde upp. Det tål att upprepas på nytt. Nej, men som sagt, det var jättekul. Och det är ju inte alla som känner till den här butiken heller. Ens i Borås. Den ligger i mitt tycke rätt bra till. Men det är ju en okänd gata som han själv säger i intervjun. Det om det. Gör lite reklam för hans butik. Nej, men det är en jättetrevlig butik. Och jag kan varmt rekommendera ett besök dit. Oavsett om du är boråsare eller kommer utifrån. Han har allt möjligt i sin butik. Alla möjliga skivor i alla, från alla tider egentligen. Så där kan man gå och botanisera. Så det är kul. Annars är det inte så. Det är ju, tanken var att komma igång lite med guidningar, men corona åter en gång. Denna epidemi, förlåt, pandemi sätter käppar i hjulet, och det har inte riktigt känts som att det har varit läge att komma igång med faktiska guidningar. Däremot är det ju säsong för bär nu. Så att det plockas jag. Jag plockas inte. Jag plockar en hel del bär. Och avslöjar naturligtvis inte mina blåbärsallen. Givetvis inte. Det är faktiskt något som jag tror är typiskt svenskt. Jag vet inte, men det känns så. Att inte avslöja sina blåbärsställen. Kanske för att just blåbär är inte unikt svenskt kanske, men ja. Det finns ju amerikanska blåbär och sånt här också, men det är ju genmodifierade produkter, menar jag på. Men något som däremot, detta med att plocka bär och ta tillvara på det som naturen har att erbjuda eller bjuda på, det är ju någonting som faktiskt går långt tillbaka i historien. Både i Sverige och i många andra länder. Idag är det ju inte så svårt kanske om man vill ha lite bär till glassen eller till maten i något sammanhang. Man ska ha lingonsylt eller man ska ha blåbär till någonting annat. Att köpa det i frysdisken eller möjligen då som kanske en del köper det färska, vilket ju är godast, menar jag på. Men ingenting går ju upp mot färskplockade, helst då egenplockade blåbär. Det är ju självklart ett sätt att ta tillvara på det som naturen erbjuder. Och förr var det ju så, går vi tillbaka till de gamla jägar- och samlarsamhällena. Då gick det ju inte att säg männen i byn, eftersom det var de som ju i regel var ute och jagade och plockade bär och så vidare, fiskade. Om, säg att personen heter Sten, gick upp, vaknade en dag och säger, nej, idag är jag så trött, jag orkar inte jaga och plocka bär. Det får vänta någon dag eller två. Jaha, okej, okay. Så du menar att vi ska dö, eller vadå? Så rent krasst, kanske lite överdrivet, men faktiskt var det ju så. Man var tvungen att ge sig ut när det var läge och när det var tid för det. Väntar du några dagar för länge, någon vecka för länge? Det fanns ju inte på kartan. Och jag menar, i Sverige har ju faktiskt varit sen, har ju Sverige kommit sen att vara ett jordbruksland en bit in på 1900-talet i vilket fall. Med det här sagt så menar jag bara det på att ge ut i skog och natur och upplev landskapet. Tack för mig.